Nu får du ont i fötterna när du trampar så. Ja. Va? De har inte hamnat där riktigt de ska hamna. Nähä. Blir det bra? Nej. Det är bättre nu va? Ja. Åh, vad du kämpar! Jag var här. Jaha. Det ser mycket ut. Nej. Det ser mycket ut allra kul. Nej. Jag har alltid kommit. Va? Jag har alltid kommit. Jag har alltid kommit där borta. Ja. Det ser ju ut. Ja. Ja, du skulle vara kommunalarbetare du. Ja. Det är väl kärle fortfarande. Ja, ja. Ja. Ja, ta i lite grann nu då. Ja, det ska bli attraktioner där. Ja. Ja.
Det här är tungt, eller? Ja. Vad gör du, Kjell? Hantera gräs. Va? Hantera gräs. Ja. Bättre än det var innan, Rosman. Va? Det är bättre än det var innan, Rosman. Jaha.